Är det någon som vet vem det här är? Ja, men det där är en hipster. Ja, den här killen är känd för... Man tror att han åkte längdskidor ifrån Mora. Ja, men det är det hipsters gör. Och så bakar de bröd. Pension för dig som jobbar i kommun och region.